Nej, men man har väl förhoppning att komma hit och gå vidare på den här härliga kvartsfinalserien vi hade mot Frölunda i våras. Det var 7 matcher, det var propaganda både på läktaren och på isen. Idag var det bara propaganda från det röda. Jo, ni var röda. Röda laget. Ja, hela publiken får ju absolut 5 högsta betyg. Men för våra del så var vi mer eller mindre överkörda skulle jag säga. Det är en närkampsport. Vi vann väl inte knappt en närkamp. Vi har ju en otäck förmåga att vi ska spela 22 000 pass i anfallszon innan vi tar pucken till mål. Och det är också en stor skillnad på oss och Frölundas spel idag. De sätter ju puckarna dit och de har folk där och det händer grejer. Men ja, vårt mål var ju snyggt som fan, men man får inte så många sådana chanser. Utan man måste skapa chanserna själv. Och det gjorde inte vi ikväll. Så en stor besvikelse tycker jag för våran del. Sen kan man förlora, absolut. Men jag hade inte förväntat mig att vi skulle förlora på det här sättet som vi blev.